Nästa steg här kallas för linjära samband. Vi ska börja med ett exempel direkt. Vi har ekvationen y är lika med 0,69x plus 0,99. Och den beskriver hur mycket det kostar att ringa om man har ett mobilabonnemang. Och x står för samtalets längd i minuter. Och y det är hur mycket det kostar i kronor. Och då är frågan på A. Vad betyder 0,99 i formeln? 0,99 i formeln. Det är ju så att även om x är 0, det vill säga jag pratar inga minuter, så kostar ändå samtalet 0,99. Och det är ju så i många att det kallas för uppkopplingsavgift eller fast avgift eller något sånt där. Jag kallar det för uppkopplingsavgift. Och så här fungerar det med många saker som man betalar för. Till exempel om jag ska åka taxi, så det kostar ju för taxin att bara komma dit utan att jag har åkt någonting. Eller att det kostar om jag ska hyra någonting. Då kostar ju hyran direkt utan att jag använt en viss många dagar eller timmar. Det är någon slags fast avgift från början. B. Vad betyder 0,69 i formeln? Ja, det är ju vad varje minut kostar. Det vill säga kronor per minut. Alltså minutavgift eller ja, vad man nu kallar det. Och det här är ju ett väldigt vanligt sätt att ta betalt. Till exempel om jag tanka bensin, så kostar det ju varje liter kostar något visst, och ja, nästan allt sånt kostar någonting per minut eller per timme eller per kilometer eller vad det nu är för någonting. C. Hur mycket kostar det ett samtal på 7 minuter? 7 minuter. Det var ju x som stod för minuterna. X är alltså 7 här. Ja, men då ska vi räkna ut det här om x är 7. Y är lika med 0,69. Här har vi ett gånger egentligen som inte syns. Gånger x som var 7, 7 minuter, plus 0,99. Plocka fram min räknare och så slår vi 0,69. Gånger 7. ,83 plus 0,99. Får man använda miniräknaren om man vill. Och annars blir det 5,82. Och vad har vi räknat ut nu? Jo, hur mycket kostar ett samtal på 7 minuter? Så 5,82 kronor. Vi har kvar miniräknaren där. Och så ska vi räkna det. Hur länge kan man prata för 10 kronor? 10 kronor, då ska inte det in istället för x. Utan x det stod ju för minuter. Kronorna de fanns ju här. Det var ju mycket det kostade. Så nu ska vi stoppa 10:an där. 10 är lika med 0,69x plus 0,99. Nu får vi en ekvation att lösa. Vi ska ha x ensamt. Vi måste få bort den. Vi tar minus 0,99. Vi tar minus 0,99. 10 minus 0,99. 901 är lika med 0,69x. För de där försvann ju. Vill vi veta x, då måste vi dela med 0,69. Och dela med 0,69. Så vad får vi då? ,01 delat i 0,69. Så x blir ungefär
13. Och vad är det? Vad frågar vi efter? Vad var x för någonting? Hur länge? Och x stod för minuter. Så ungefär 13 minuter kommer vi kunna prata om vi har 10 kronor. Kan vi ta bort min räknare? Nästa exempel. Då har vi en graf som visar vad det kostar att åka taxi. Så nu har vi ingen ekvation som beskriver det här, utan jag har bara grafen. Vad kostar det att åka 4 minuter? Ja, minuterna har vi här nere. Och kostnaden har vi här. Så vi går helt enkelt till 4 minuter. 4 minuter, och så går vi upp och kollar vart har vi kurvan då. Och vi har den där. Så mycket det kostar det? Ja, det kostar ju 90 kronor. Vi läser av bara. B. Hur länge kan man åka Hur länge kan man åka för 100 kronor? Nu är det kostnaden som är 100. Så vi går upp till 100. Och så går vi ut och kollar vart finns kurvan då. Ja, den har vi där. Ja, du. 4,5, nästan 5 minuter. Så då skriver vi nästan 5 minuter. Hur mycket kostar det att få taxin framkörd? Ja, det var ju det här framkörningsavgift eller startavgift eller vad det nu är för någonting. Och den hittar man ju från början. När vi har åkt 0 minuter, vad kostar det då? Ja, det kostar 30 kronor. Så 30 kronor är framkörningsavgiften. Och sen är ju frågan, hur stor är minutkostnaden? Det vill säga kronor per minut. Ja, här skulle man behöva hitta några bra ställen. Ja, till exempel här kan vi kolla mellan den punkten som vi hade och den där kan vi kolla. För att då blir det mitt på ett kryss här. Så då kollar vi här. Ja, men 2 minuter. Hur mycket kostar det? Eller mycket skiljer det då? På 2 minuter så ökar det från 30 till 60. Det ökar 30 kronor. Alltså en minut blir 15 kronor. Vi har alltså 15 kronor per minut kostar det. Och det här hade vi kunnat kolla på fler ställen. Vi hade kunnat kolla mellan den punkten och den punkten också. För vad har vi då? 0 till 4. 4 minuter. Och då ökar det från 30 till 90. Det är 60 kronor. Fortfarande blir en minut 15 kronor. För om jag delar 60 i 4 så får jag 15. Så kan man få reda på minutavgiften.